Det här är Öyvind. Han är bara 11 år, men är ändå en belastning för sin omgivning. Som så många andra pojkar i den tidiga puberteten biter även Öyvind på naglarna. Skillnaden är bara att Öyvind inte kan sluta. Jo, det kan jag visst det. Fast jag vill inte. Det är skillnad det. Ja, men Öyvind, varför biter du på naglarna? Ja, varför finns det krig och elände i världen? Ja, men det där var väl inte riktigt svar på frågan? Nej, just det. Men hur kan du förvänta dig ett konkret och bra svar på en så dumt ställd fråga? Va? Jag kan väl inte komma med ett svar så där hux flux? Ja, nej, det var ju dumt. Men om vi säger så här, Öyvind. Du biter ju på naglarna tills det blöder. Gör inte det ont? Det tycker inte jag du har någonting med att göra. Min smärta är någonting jag behåller för mig själv. Ja, men... Tycker du att det är fint med blodiga fingerstumpar? Allt fint är subjektivt. Det du tycker är fint tycker troligtvis inte jag automatiskt är vackert. Nej, nej, nej. Du håller väl inte med mig om jag säger att du är tjock och ful i huvudet? Men Öyvind, när du har bitit och bitit på naglarna tills det inte finns några naglar kvar, vad gör du då? Då biter jag på andras naglar. Hej Amalia. Hej. Flyg med händerna istället. Ja. Aj, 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 aj. Det gör Men Öyvind, om du inte hade några tänder i munnen, vad skulle du bita med då? Ja, det vet jag faktiskt inte. Hur så? Ja, nej, jag bara undrar.